Han tog inte emot mitt besked. Jag blir alldeles jävla vansinnig. Jag måste fatta det som för helvete. Jag tar jävla förbannat. Så många vis. Det går inte. Det går inte. Nej. Den är alldeles wobblig och sne. Jag är ledsen att jag behöver ske. Men Alvin, jag ska äta Karins lasagne här. Kan du låta mig? Gå in i stealth mode. Men kolla han där då. Han är ju ful. Han, vet du vad han sa? Han sa att du var ful. Han, kameramannen. Nej, jag har varit där. Jag har tvekt på att den är klar. Men... varmt. Men ska vi göra lite pasta, Jakob? Absolut. Borde. Tajta, tajta. Då ger vi! Hej. Det är min son Harald. Harald Paper Toilet. Oh. Vad ska vi göra idag? Det är varmt. Det är varmt i ugnen. I ugnen. Vad behöver vi till pasta då? Vi behöver vatten och sånt. Ja, hur då sätter man på ugnen antar eller? Nej. Nej. Gör det. Det är jag som är kocken. För fan. Så. Lite så här. Simba. Ser ut som en. Ja, det räcker nog. Det är ju lort på hela spisen. Ja, det gör vi så med. Nej, vad fan? Så. Ja! Stig nummer två! Jag ser att du har lärt dig att trumma. Corona idag. Ta ett gäng. Ett gäng. Vad är det nu då? Ta ett gäng köttbullar. Det blir lite mycket. Oj. Oj. Oj nej.
Nej. Förlåt! Ja. Så, det är viktigt. Viktigt är det. Det är viktigt att det är viktigt. Ja, fick ni på zoom där, kamerummet, mannen. Stora spisen. Vad gör ni, vad gör vad? Den vill jag ta. Den vill jag. Nu dog hela systemet. Just det. Måste ha lite smör. När man tillsätter smör då, så är det väldigt viktigt att det kommer på alla bullar och kött. Som inte har köttbullarna. Kolla här nu. Det lärde jag mig i finska vinterkriget. Det är väldigt viktigt att man kan smöra sina köttbullar då. Nu låter det. Är det ett tåg? Nej, det är bara spisen. Är det bara ett tåg? Nu kör jag! Oj, kom, kom! Börja med några goda grejer. Några sådana här. Ja, gott. Det är så gott. Nej, det gillar jag som är kocken. Just det, jävlar! Det är ju väldigt mycket salt i vattnet som ska koka. Koka gör det när det blir 100 grader Celsius. I mellan så ska jag visa hur det kan se ut före kokandet då. Och det är ju där i det ska koka. Ja, nu saltar man lite. Så här. Oj. Ja, så. Det där är bra. Det kommer hjälpa hela kok. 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 Nu gör ni mitt smör. Så. Så. Nu innan det ska koka då, så ska man bara vänta. När jag knäpper med fingrarna så kommer det koka. Titta! Kokar! Det händer grejer i köket. Räcker inte. Oj, nu dog ju hela världen. Vi kan ha en liten till. En liten till för Thomas. Vad är han? Skit i han! Skit i han! Oh, var med här nu, pojkar och flickor. Nej! Jesus! Jesus på en platta! Ja. Så. Nu måste man röra om där då. Lite grann bara. Lite lätt, lite gött. Bilda en liten storm. Ja. Gör det då för helvete. Ja, så gör jag. Det är skak här. Kom, kom, kom barn små. Värmer runt spisen. Kom. Och lyssna.
till färdig och redo att äta hans. Nu måste jag göra tjock den var. Den tar jag den. Nu hämtar du barnen, kom! Barnen! Det är mat nu då. Nu är det mat då. Nu är det mat. Nej. Ja. Nej. Kom nu. Nej. Då äter vi själva. Snart kommer han och rejsa. Nej. Nu ska vi äta mat. Är det slutet på videon nu?